Men det är på hösten, när turisterna har lämnat de långa stränderna, som det stora skådespelet börjar. När höststormarna får vattnet att stiga samlas öringarna utanför bäckmynningarna. Det är små, oansenliga bäckar de stora fiskarna ska upp i. Ibland små diken, inne i stan, mitt i bornholmarnas vardag. Det är en krävande vandring. Första utmaningen är att hitta från havet till den lilla bäckmynningen. Lik torpeder skjuter de upp sig på stranden i hopp om att hitta rätt. För att sedan klättra och kravla över stock och sten upp mot lekplatsen. Väl framme börjar själva leken. Även det en kraftansträngning för fiskarna. Under hela den här perioden äter fiskarna i princip ingenting, utan lever på fettreserven. Havsöringen är helt beroende av samspelet mellan hav och bäck. Havet står för maten och bäckarna står för lek och uppväxtplatser. Bornholmsöringens räddning har hittills varit att bäckarna ligger i svåråtkomliga raviner. John håller koll och slår larm om något sker. Det kan vara ett utsläpp, ett olovligt vattenuttag eller tjuvfiske.